3, 2, 1, kör. Start till höger 3, Nypen Ågott. Till krön 40, vänster 280. Vänster 2 över krön, mest på minus över krön här, 40. Höger 4 minus till höger 4. 40 krön, höger 2 minus. 30, vänster 2. Vänster 2 här, 40. Höger 5, 40. Höger 4 minus över krön, öppnar och nyper, 40. Vänster 2. Nyper något över krön. 30. Höger 2 plus över krön, lång, lång en. 80. Vänster 4 minus över krön, 50. Vänster 4 minus över krön igen, 60. Vänster 4 minus, 50. Höger 5 över krön, 80. Krön 100, varning, lyft 60. Krön 50, vänster 5 över lyft. Vänster 5 över lyft där, 120. Över krön, vänster 4 plus över krön, 300. Vänster 5 över krön, 80. Höger 5 över krön. Höger 4 minus över krön, varning. 60, öppen höger 1. Höger 4 minus över krön, öppen höger 1 här. 40, varning, krön. Kort höger 1 i vägskärsten inner. 50. Krön 250, vänster 2 plus 60. Vänster 2 plus här, 60. Litet krön förbi, lada 40, höger 2 plus. 350. Över krön, höger 1 i vägskäl, ops. 50, höger 1 i vägskäl här. Vänster 5, höger 5 till vänster 2. Till krön, höger 3, 100. Vänster 2 plus till höger 4, över krön. Halvlång, öppnar och nyper 2 minus, nyper 2 minus. Vänster 3. Varning, vänster 2 minus. Vänster 2 minus här. Håll höger här, öppen höger 1 i vägskäl. 120, höger 2, 80. Höger 2 här. Vänster 4 minus. 50. Höger 5 minus, nyper över lyft till varning smalt 250. Nyper över lyft, varning smalt 250 här. Krön 100, vänster 4 minus, lång, nyper något, halvlång. Först en lång, nyper något, halvlång, 550. Rakt här. Lyft 120. Hårnål höger plus i vägskäl. Lyft 120. Hårnål höger plus i vägskäl. Till vänster 5 minus. 200. Varning. Höger 3 omgående öppen vänster 1. Obs här. Höger 3 omgående, öppen vänster 1. 80. Höger 2 minus, 80. Krön omgående, vänster 2 minus, 60. 6, vänster 5 till höger 2 plus, 40. Vänster 2, höger 5 över krön. 40, höger 5 över krön, 30, vänster 4 plus förbi mål. Oj. Vad rolig väg. Ja, det biter i rätt bra va? Ja, det går skitbra. Riktigt fränt. Jag vågar inte slå på att törka heller på sträcka. Jag tänkte jag ser nog ändå. Ja.